Söderholm på tiden 48 minuter 5 sekunder. Kaptenen Sigge Parling blev mottagare av mästerskapstecknet på lagets vägnar. Nu var det Djurgården för hela slant. Leksands mål parerade skott och returen petade Kurt Ulin i mål. Djurgårdens kapten Lasse Björn hämtar pokaler och mästerskapsstaket. Och så Tumba som han skulle i en speciell klass. Och Mat och Brandt har till Tumba. Tumba ut på det bra läge. Skjuter den på Tumba! Tumba! Kista kommer in till Liljas och plockar tillbaka och Kista in i returen och det står 2-1 till Djurgården.